kort titt på IRC här. Nu skriver jag kommandot för att gå med i en kanal. Vi tar Sverige. Och här ser man då en titel på sidan och man kan se vilka som är inloggade på den här kanalen. För närvarande så verkar det inte vara speciellt mycket som händer. Ibland så kan man få reda på saker, nyheter och sånt. Jag frågar här om hur läget är. Man kan hälsa på andra sätt. Och avslutar det här med ett ha det. Och så kan jag gå med. Vi tar en snabb titt på en annan kanal. En kanal som heter Maraton. Där det finns en del skojiga typer. Men det är mest för att ni ska få se hur det kan se ut på engelska.